Vänta, han kommer där. Pia, det är till dig. Jag är med i deras klan, jag är hans kusin, vet du. Okej. Hör du? Han sa det. Ja, men han har VH bara. Hade VH, Pia. Ja, men det är inte som att det är ni. Men du vet, han har VH, speedhack, aimbot, spinhack. Vad ska jag ta med? Bunny jump. Jag såg att han sprang på pizzerien eller? Mm. Det här är det Svejan, han sprang till hela fotbollen som jag och den är video. Lika ofta som du är tjock. Åh, då pratar man dig nu då, idiot. Matte, fy fan vilken dåliga skämt. Klackar vi om dig nu? Fy fan, kommer du inte få något bättre? Men sluta här! Bara, vi är som tvååringar. Dimon, jag kan just ta dig så sina jag är mot en wallhack. Du, vi har mött Infame, vi har nollat dem nästan. Möt Infame får ni se, ni kommer bli så jävla ägda. Måste du döda aimbot eller vadå? När kan vi hota dig nu? Åh, det måste vara aimbot där. Alltså Dimon, du är så jävla noobie va? Och det måste vara aimbot där nu. Vad tycker ni? Vi måste vara aimbot där nu. Vi tar er bakligt. Okej, så försöker vi göra det. Om ni inte slutar, jag fan vet inte vad. Ska vi köra 3-3? Ja. Alltså, ni som vinner nu. Vilken match? 2-0 är på den matchen. Ja, det där får de. Vi tar våra favorit. Vi får se ett offensivt. Vi tar... Inferno. Inte Inferno. Jo, för ni får ta se ett offensivt. För den ser vi på. Ja, jag ser inte ett offensivt. Ja, men vi ser tre stycken som ser på se ett offensivt. Jag fyller på CS Office. Ja, jag gör det. Jag också. Ja, nu vi väljer den hela tiden. Ja, men just det var ni tre som kunde komma in på den där. Ja, vi tar den där. Vad heter den? Nej, jag kunde inte. Vad fan, Nubit. Är det Nubit inte kunna komma in på en app för att det står disconnect? För att en L6 Han skojar med. Ja, nu vet ni det! Alltså, du måste sluta grina, är du snäll? Jag gör inte det. Du, chef, du är snäll. Nej, men alltså, du... Jag är din psykolog, bra du. Du behöver inte ha någon psykolog. Duktig Bove. Bra. Kan du sluta? Ta ut din ilska, ta ut din ilska. Ja, det är bra, Kate, jag ska sluta. Alla ni slutar, för ni beter bättre än vad jag vet. Kate, det är inte jag som skjuter folk med softägen. Ja, så, det här är inte min life. Jag kommer att ge dig kring munnen. Med softägaren. Men rötan då? Alltså, håll det där. Kommer du från England eller kommer du från Sverige? Han kommer från England. Starscream undrar nu, vi kör 3 mot han. 3-1 mot han på poolparty. Varför då? Vi ska ju köra 3-3 mot er. Nej, men ni kan köra 3 mot 3 mot 1 eller? Och Matte, innan du skriver någonting... Vi kan köra 4-1. Ja, du sa den. Nej, 3-1. Jag kan köra hela en klan mot vi fyra. Vågar ni inte köra 3-1 eller? Vad fan ska vi göra det för när han har VH? Han vet ju precis att det går så. Han har inte VH, din ob! Matte, kan du stava VH ens en gång? Ja, WH, din idiot. Men just det, vet inte hur man stavar till VH. Ej, bara för att han inte stavar så jävla bra, vad fan har det med CS att göra?
Det är väldigt mycket för att ja, alltså, men han menar inte vet det wall här kan mena bara VH alltså W det står som en vanlig. Oh, tuff. Är du tuff nu? Är ni tuffa nu? Ja, vad varför är ni dreams så tröga? Alltså det är synd att de är så alltså. Det var ju synd att jag fick nicka tryga. Vilket menar så att det är livan. Du. Ja, för du har ju inget, du har ju inte något eget namn så att du måste fake nicka någon annan. Ja, jag gick till exempel fake nicka Demon, så jag gick hem på Söder Hatter lite grann. Ja, men gör det nu. Jag gick hem på Hörde ni? Alltså han sa att han hacksade lite, ja. Alltså han har en bot på sin dator, det är så. Ja. Eller vad vi har. Ja, men det är, man är ju lite dum, man är inredig. Ursäkta, det jävla ljudet. Alltså, ni slutar nu faktiskt. Alltså, ni är bättre att chatta än att spela CS kan jag säga. Ja, men det är vem som helst egentligen. Nej, jag har inte ljudet. Nej, inte. För vi ändå kan. Lilla fjolla, du har säkert asblont hår. Sitter i rullstol och så har du backslick. Ja, precis. Lilla fjolla. Ja, just nu sitter jag i kallingar. Fjolla! Tjolla-lalla-lalla-lalla-lalla! Fjolla! Du då? Fjolla! Jag fjolla! Håll ner den i trappan. Vad ska jag gå in på, sa du? Oj, vänta, jag ska skicka länken till er på... Där ni har inspelat när ni håller på. Jag spelar in när ni håller på. Ja, men jag är fake, jag är fake. Så ni vet, så ligger ni inne på YouTube. Jag vill... När vi hackar. Om ni lägger in en film eller något material om oss, då kan jag anmäla till YouTube att de blockar deras account. Cake, ja vad fan, det vill jag ha 4 accounter så det är inte så jävla svårt det. Nej, men de kommer blocka IP-en. De kommer blocka IP-en, Demon. Ja, gör det. Jag har ändå 4 datorer. Vad fan skulle de blocka IP-en för? För att man bryter mot deras regler. Nej, det gör man inte, Cake. Jo, det är svensk lag på det också, Demon, så. Ja, men det ligger Demon, bara inne på rösterna, så chef. Demon, jag får bara fråga. Egentligen, vi kan väl höra era röster igen. Demon, låt mig fråga en sak bara. En fråga innan jag ska dra. Har du lagt in en video på oss när vi hackar? Ja, jag har lagt in en video. Se vad jag ska söka på. Vänta, Holy, vad ska man söka på? Okej. Nej, vad heter det så? Nightmaster, snedstreck matte. Jo, det står inte Nightmaster, snedstreck matte. Det går att söka på Holy Duff 94. Nej, det står Nightmaster, snedstreck matte. Okay. Ni är så tröja, ni fattar det. Jag heter inte Nightmaster, det är X-Zero. Alla vet vem Nightmaster är. Det var en film att föra Pussyven, vi äger er. Pussyven är en film att hela Pussyven. Ja, men därför är laggar. Hela serverlaggen, ni kan inte fixa en rätt server. Laggar. Matte, ni har inte ens en server. Just det, ni har inte ens en server. Vi vann precis.